Video nummer 3. Vi ska kolla på quantifiers. Ofta så vet man ju inte hur texten ser ut som man jobbar med. Eller ja, det är inte så nu i alla fall att vi kan se svart på vitt vad det är vi har att jobba med. Då vill man kanske upprepa någonting ett visst antal gånger. Om vi kanske vill plocka ut hela ord eller bara ord som är 5 bokstäver eller vad det nu kan vara. Vi vill upprepa någonting. Då använder vi quantifiers. Det finns lite olika. Om vi börjar med alla bokstäver så ser vi här att regex brukar oftast vara ganska snålt, kallar man. Den har tagit bokstav för bokstav. Den matchar då en och en. Ett plus. Kan vi kolla här till höger. Ser vi att det är en quantifier. Den matchar mellan en och oändligt många gånger. Så minst en gång måste då en bokstav finnas med. Och sen så fortsätter den framåt. Och då ser vi att det spelar ingen roll hur långa orden är. Den fortsätter ändå fram till den kommer till ett space eller till något som inte är en bokstav. Som här. Då skiter den i det. Om man vill ha ett visst antal gånger, kan vi till exempel ta en 3 inom måsvingarna. Då säger vi att vi vill ha det som sker här. Vi vill ha en bokstav och vi vill att den ska upprepas 3 gånger. Och det ser vi här på de olika typerna av blå att den fångar allting i grupper om 3. Den hoppar över orden som bara är 2 bokstäver till exempel. Eller de här. Här kan man också leka lite grann. 1 till 3 gånger. Så många gånger som möjligt. Så då försöker ni först plocka grupper om 3. Går inte det, så ser vi där på H1 att då tar ni 1 istället. Eller 2 om ni kan. Så mycket som möjligt vill den ha. Man kan sätta att man vill ha minst 2. Ja, nu är alltid minst 2. Jag vill ta minst 3 istället. Så ser vi att den hoppar över orden som bara är 2. Fler quantifiers är en stjärna. Och här ser vi att den har tagit precis allt. Ja, nästan. Eller ja, den tar 0 eller oändligt många gånger. Och det matchar man ju ganska ofta. Så ibland så ser man den kombinationen. Punkt stjärna. Punkten står då för vad som helst. Förutom radbrytningar. Och det ska upprepas 0 eller oändligt många gånger. Man då så tar den allt på hela raden. Punkt stjärna. Kan vara lite farligt. Här är plus stjärna. Vi har frågetecken. Det är då 0 eller en gång. Så antingen eller. Kan vi se här. Matches between 0 and 1 times. Så många gånger som möjligt. Så kan den hitta, så gör den det. Och så väljer den istället. Coolt. Det var dem. Utav dem så tror jag nog att plusset är den man kommer använda mest. Och att specificera själv hur många gånger man vill upprepa någonting. Då har man själv lite mer kontroll än när man kör punkt stjärna till exempel. Då tappar man snabbt kontrollen. Yes. Punkten pratar vi om innan. Den är då vad som helst förutom ett radbryt. Så den matchar ju allting som finns på hela raden. Punkt stjärna ser vi, då kör ni allt som finns. Ja, samma färg, den matchar hela. Vill man matcha en fysisk, eller inte fysisk punkt, en riktig punkt som vi har i slutet. Då måste vi escapea den punkten. För punkten här har en annan betydelse. Så antingen escapar vi den. Eller så får vi då lägga den i en character class. Där behöver vi inte escapea dem.
Och samma gäller då för frågetecken och W och de här vi såg innan. Sånt som har en speciell betydelse måste vi escapea eller lägga i en character class. Ja, perfekt. Det var quantifiers. Kör så det ryker. Hej hej.